12 år ton, skriv i en klasterform, börja med att bryta ut. Okej? Då börjar vi med den då. Bryta A. Har vi 10, dividerar med 5x, är därmed 15. 10 är 5 och 2. Och 5x är 5 och x. Och 15 är 5 och 3. Så tar vi 5 och 2. Dividera med 5 som är gemensam faktor. Så har vi x är därmed 3. Så har vi 5 blir det 1. Så har vi 2. Dividera med x är därmed 3. B. Ser B där. Har vi 2x. Subtraherar med 4, dividerar med 6x, är därmed 8. Så har vi 2, multiplicerar med x, och sen negativ 2, multiplicerar med 2. Och sen har vi 6, multiplicerar med x. Nej, vi har 2, 2 där. Yes. Vi gör så att vi har 2 också här nära. Så har vi 2 multiplicerar med 3x är därmed 2 multiplicerar med 4. Så ser vi att vi har 2 där, så 2. Har vi x som trär med 2. Här 2 är gemensamt. Här är det 2 också. Och sen vi har gemensamt som är 3x är därmed 4. Ja, just det. Det kunde vi inte göra med 6 ändå. Så den här blir 1. Så har vi här nu. X subtraherar med 2. Dividerar med 3x. Är därmed 4. Så har vi C. C här nu då. Vad säger den? Så vi har 2x. Dividerar med 5x. Är därmed x upphöjt till 2. Så har vi 2 multiplicerar med x. Så har vi 5 multiplicerar med x. Har vi x multiplicerar med x. Så har vi 2 multiplicerar med x. Dividerar med. X är gemensam faktor. Så har vi 5 är därmed x. X som är gemensam faktor. Då har vi den som blir 1. Så har vi svaret här nu då. 2 dividerar med 5 är därmed x. Detta är det. Ser det. Har vi x upphöjt till 2. Är därmed 4x. Dividerat med. X upphöjt till 2. Är därmed 3x. Så har vi x. Multiplicerat med x. Är därmed 4. Multiplicerat med x. Dividerat med. X multiplicerat med x. Är därmed 3. Multiplicerat med x. X är gemensam faktor här. Italienaren. Så har vi x. Är därmed 4. Det är också x som är gemensam faktor i nämnaren. X är därmed 3. Så den här blir 1. Här vi svaret här då. X är därmed 4. Sen x är därmed med 3.